I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Heliga Gud, som möter oss med ömhet och är oss lika nära som en mor när hon sköter om sitt barn. Ge också åt oss din helighet som är barmhärtighet för världen. För Jesu Kristi skull. Amen. Läsning ur första Korintherbrevet, kapitel 9, vers 19-26. Fri och oberoende av alla har jag gjort mig till alla slav för att vinna så många som möjligt. För att vinna judar har jag för dem varit som en jude. För att vinna dem som står under lagen har jag för dem varit som en som står under lagen, fast jag inte själv står under lagen. För att vinna dem som är utan lag har jag för dem varit som en utan lag. Fast jag inte är utan Guds lag, jag har ju Kristi lag. För att vinna de svaga har jag inför dem varit svag. Allt har jag varit inför alla för att åtminstone rädda några. Allt gör jag för evangeliets skull, för att också jag ska få del av dess löften. Ni vet ju att löparna i en tävling springer, men bara en får priset. Löp då för att vinna det. Var och en som tävlar måste försaka allt. Löparen gör det för en krans som vissnar, vi för en som aldrig vissnar. Jag har målet i sikte när jag löper, och jag slår inte i luften när jag boxas. Vilken energi som finns i den här appellen. Jag har målet i sikte när jag löper och jag boxas inte i luften. Det låter lite som Yoda i Stjärnornas krig när han till sin lärling säger: Do or do not. There is no try. Alltså, du kan välja mellan att göra det eller inte göra. Att bara försöka duger inte. Men det är frestande att leva så, att inte riktigt sikta på att vinna. Att aldrig någonsin ge sig in i matchen utan stanna i övningsringen hela sitt liv. Men om vi ska följa uppmaningen i dagens text är det nog meningen att vi ibland ska gå in i närkamp med tingens ordning. Kampen kostar oss något. Och det finns lägen då vi som människor får bekänna färg. För att citera en annan mästare skrev Astrid Lindgren dessa bevingade ord i sin bok Bröderna Lejonhjärta. Det finns saker man måste göra, även om det är farligt. Annars är man ingen människa, utan bara en liten lort. Men det som varken Paulus, Yoda eller Astrid säger, det är att det är förbjudet eller farligt att misslyckas. Nej, att förlora är bara ett tecken på att man har vågat gå utanför sin egen bekvämlighetszon. Att man har vågat riskera något. Så låt oss gå in i livet. I närkamp mot orättvisor och missmod. Låt oss kämpa och lyckas. Ge upp och gå sönder. Ställa oss upp igen och igen. För varje morgon står solen brud, precis som nåden aldrig tar slut. Den är ny varje morgon, för stor är Guds trofasthet. Vi ber. Gud, du skapar hela världen och ger liv åt varje varelse. Du kallar din kyrka att vara försoningens tecken på jorden. Du sänder oss i din tjänst för mänskligheten. Låt din andes vind röra vid mig. Öppna mina ögon att se och mina öron att höra när du kallar mig.
Låt mitt hjärta vara villigt att förstå vad du vill med mitt liv. Sänd mig i arbete för ditt rikes växt. Ge mig kärlek att kämpa mot orättvisa och förnedring. Ge mig hopp att arbeta för fred och upprättelse. Ge mig tro på Jesus Kristus så att jag kan leva som en hel människa. Amen. Vi ber. Vår Fader, du som är i himmelen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns, Sonens och den heliga Andes namn. Amen.